Hallå där, Justice här, och tillbaka med en ny live-kommentarie. Och idag så ska vi alltså spela det nya mappacket Apocalypse. Som alltså kommer ut idag, den 27. Och vi hoppar direkt in i en domination. Och hoppas vi att vi kommer in i en match som inte har startat. Och här får vi välja, och folk väljer Digi, och den väljer också. Det var ju någon VAV-bana, har aldrig spelat den banan. Jag har säkert bara sett den på streams eller så här på YouTube eller någonting sånt. Men inte har jag spelat den någon gång. Dock vet jag inte vilket vapen jag ska köra med. Vi får se lite vad det är som... Ja. Så det är alltså första gången jag kör det här. Så att det blir som den förra mappacket. Och det blir take-off då. Och det är ju den här nyomgjorda stadionbanan. Jag hoppas att det går bra, att min lilla AC är på. Jag tror inte det störs eller någonting sånt. Den var sist också. Och ja. Vi får väl se hur det här går då. Vi kör A94. Så får vi se hur det här går. Okej. Jag körde faktiskt den riktiga stadion igår på Black Ops 1. Jag försöker komma upp 15 prestige igen på Black Ops 1 då. Okej, jag trodde det var en sniper, men det var det inte. Ja. Folk brukar alltid vara här uppe och sitta och kampa i det här området. Som sagt, det går rätt bra här. Som sagt, de kan vara på övervåningen. Tyvärr är det viktigt att man kunde gå där istället. Men eftersom att det ska vara en... jag kommer sagt inte prata så jäkla mycket eller. Jag vill helst koncentrera mig. Jag tyckte mer att Black Ops 1-banan hade på kartan där uppe till vänster. Eller som ni ser, så brukar man alltid kunna se. Och det ringer telefonen. Men den skiter vi i, för att... Jag gör alltid så. Det känns som att någon jäkla kommer komma bakifrån här. Jag hatar när det ringer på hemtelefonen. För sist jag svarade var... telefonsamtal. Slänger ut de här då. Första. Vi kan ju inte. Någonting vi vet är att han sitter i hörnet där. Jag tänkte gå och springa här uppe istället, som vi gör istället då. Ja, han visste. På något sätt så hörde han mig. Han hörde mig. På något jäkla sätt. Tusen. Nej, han kommer inte gå där. Eller det gjorde han ändå. Tror han blev skjuten. Nej, han blev inte skjuten till slut. Ja, han tog honom. Det är lite dåligt, man ser inte här på kartan.
Okej, okay. Jag hoppar åt sidan, men som klart. Jäkla många kills. Det är inte lite kills man får. Han är på undervåningen nere i korvkiosken som det var förr. Men snälla, alltså, han skulle ha dött där, men han dog ju för helvete inte. Helvete alltså. Jag kommer inte snacka om någonting speciellt, för det är helt jäkla omöjligt att snacka. Där satt den där jäken. Satt han låg. Nu kommer de här uppifrån hoppande. Nej. Och så kommer den bakifrån också. Det var otroligt. Det gick jättebra tills en jäkla shotgun sitter och spårar efter den så bara. Han går där åt. Ja, då springer jag efter. Och där kunde man skjuta igenom förr, men det kan man inte nu. Varför ska det vara så? Ja, tusan. Hoppas vi vinner den här matchen nu. Finns väl inte så mycket att snacka om. Som sagt, jag kommer köra. Det här är del 1 av Apocalypse map packet då. Sen kommer det bli en del 2 då, av något annat map pack. Och det kommer finnas 4 olika, så att titta igenom dem. Kommer finnas på kanalen och allting sånt, så det är bara att klicka och sen där då. Och förmodligen kommer jag också länka dem i beskrivningen också, så här alla gameplays så. Man gjorde så. Nej, han tog alla. Vad duktig han är. Så tar jag över av dem. Och det går bra för nu. De kan spana där inne kan de göra. Och så där borta. Nej, de kommer komma därifrån från B. För enda stället de kan spana det på. Nej, var det någon? Han gick här. Ja, han lämnade. Eller nej, han dog. Nej, han är. Ja, som tur så, ja, ibland är det så. Man kan inte chansa så mycket. Det finns inget att göra. Så jävla tråkigt när folk lägger ut sånt där jävla. Svensk person dödar mig. Nu kan jag lägga ut min orbital och jag dödar dig. Gratulerar, du blev dödad. Jag känner inte igen någonting, känns det som. Jag kan inte så här. Ja, han är där. Eller han är där. Nej, men han kommer därifrån. Jag känner inte igen mig någonting. Så det här är som en ny bana för mig, känns det som. Även fast det är. Okej. Okay. Han sköt mig innan han såg mig. Han också orbitade någonting. Han är där borta. Jag skiter i honom. Så tar vi dem där borta istället som kommer gå. Han går lite krångliga vägar. Han vet, det var en sniper där. Och sen var det en som kom där. Men det är ju otroligt när väl allting försvinner så. Hur går det här nu då? Vi går 41-9 gör vi. 2 orbitals och en liten helikopter.
Det är ändå bra. Vi väntar ut honom där, även om man kan hoppa ner. Kolla, där är den. Alltså, precis när jag ska trycka på knivknappen. Trycker på fel knapp så jag trycker på X-knappen istället. Lyckas jag. Och så slantar jag på paddan eller vad man ska säga. Så, ingen som spanar här. Nej. Kan man spana här? Kommer komma där borta. Ja, så skämt är det. Många svenskar, två svenskar i andra laget. Känns otroligt. Hur länge har vi spelat den här matchen sen? Alltså snälla. Jag har nästan 50 kills, men en jäkla massa death. Men så här blir det när man spelar en hel match eller en bana som man egentligen aldrig har spelat innan. Plus att jag fick inte ens min swarm och jag fick inte ens ligga ut. Ja. Svensken som kör. Åh, vi vann ändå! Och det blev 10 minuter här. Som sagt, gillar videon om ni tyckte den här var bra. Och prenumerera på min kanal om du är ny. Och så ses vi säkert någon annan gång. Halloj!